Men gud, vad är det här för... Vilken... Tjena på er! Hallå! Välkommen till dagens video. Idag ska vi göra... Åh, vad jag väntat på det här packet faktiskt. Jag har väntat så himla mycket. Ni kanske inte känner igen er, och det förstår jag. Eller, ni kanske inte kommer känna igen Yumi 100% heller. Så här är det. Vi ska sätta oss här, alltså nya kändispacket alltså. Justera belysning, okej. CD trender, spela in en video, ja! Produktrecension på skönhetsprodukter, det gör vi. Jag har ju bytt dator och klumpet nog, så när jag böt dator så fixar jag aldrig till... Här står jag och fixar till mig. Alltså, måste jag se lite till. Det här är jag på vardagarna. Nej, när jag väl böt dator så missade jag en sak. Jag förde över allting, men jag missade en sak. Och det var att jag skulle ta och... spara mina Sims-grejer jag gjort, så att allting är borta. Men jag har gjort min nya Yumi-karaktär nu. Och lite mer uppdaterad dessutom. Det kommer få bli lite nya typ Sims-serier framöver i så fall, tycker jag. Men idag så tänkte jag att vi ska testa det här nya Sims-packet som heter Kändisliv. Och jag tänkte att vi har ju en ny värld att åka till, så att jag tänker att vi ska kolla det. Bland annat det som är i det här packet, vi gör så här. Vad roligt, det står ju räck här på datorn. Det här är en setup som man får med det här packet. Samt de här studiolamporna var också med. Jag har drönare här. Och det här var någon sån här live-grej. Streaming-drönare. Följ strömmen. Det fick jag med. Och jag måste visa er. Titta, den här toaletten. Den var också med i det här packet. Ja, det finns ju mycket mer än det som var med i packet. Men det var bara lite roliga saker. Som jag väl hittade när jag väl kollade. Jag har faktiskt inte kollat kläder och sånt än. Men faktum är att vi ska... Oh, jäklar vad man kan göra här. Lägg till Simstagram historia. Berömmer sig. Ja. Man kan ju, ja, eftersom om man väljer att vara influencer, då måste man ju ha lägga upp på Instagram och fota sig och så för att bli berömd liksom. Åk, arbeta. Vad det ser nytt ut här. Jag vet inte om man kan flytta till den här nya typ stället som vi har fått. Vi ska kolla. Jag tänker att vi börjar med att åka. Nu har vi spelat in den här videon klart, känner jag. Där tog jag Instagram-bild och la upp på min Instagram. Schysst. Perfekt. På väg mot berömmelsen. Ja, det vill vi väl alla. Nej. Okej, vi ska se här då. Vad kommer hända? Alltså jag är jättetaggad på det här. Det är lite roligt att man kan vara influencer. Och det är det jag tänkte att jag skulle bli. Okej, här. Nej, där har vi den. Det där var den annan. Ooh, det här är lilla Hollywood känns det som. Kan man bo? Ja, man kan bo här. Ja, fast det är någon annan som bor tydligen. Bail Moon. Alltså, är det ingen... Ja, här kan man flytta. Ska vi ta... Vad kostar den här? Hade varit roligt att flytta in till något sånt här. Jag gillar ju mitt nya boende som jag har nu dock. Men jag tycker det kan vara lite kul. Vi kanske flyttar tillbaka till... stan igen, men alltså fasen. Jag har precis flyttat. Ska vi göra så här? Vi tar och flyttar.
till det där flotta boendet. Alltså jag gillar det här boendet i höghusskrapan. Men vi måste ju testa på någonting nytt alltså. Jag undrar om det bara var den här tomten som var ledig. Vi ska kolla. Vi har ju massa kändisgrejer här vi kan njuta med sen. Jag tänker inte bygga ett hus. Det där var ett väldigt billigt hus. Vi ska ha det fetaste. Åh, vet du, så råd! Herregud, det där var tjugo. Det var väldigt, väldigt dyrt att bo där. Alltså jag ser ju, de här kostar ju mycket. Okej. Vi löser det. Vi kan fuska oss fram. Vi måste bara kryssa här så får vi se. Jag behöver bara fylla på lite cash, tänkte jag. Och för er som undrar hur man fyller på med cash, de flesta vet ju det. Så ska man få upp en liten ruta först och främst. På Windows så tar man Ctrl, Shift och C och sen skriver Motherload. Vi behöver ju casha in en jäkla massa pengar. Oj. Ja, jag stavar rätt. Motherload. Alltså för att få råd med det här och ha råd med räkningar också. Vi borde göra så här att vi borde göra Tome också. Och Kina. Så att vi liksom, eftersom att allting har försvunnit från... allt det jag har spelat hittills har ju försvunnit. Så borde vi göra liksom att vi gör allting från grunden och allting är rätt från grunden. Förstår ni vad jag menar? Hittills har det varit så att ja, men Hina kommer dit efteråt och allting som där. Så att det tycker jag att vi borde göra absolut. Och nu tar vi flytta här. Det ska bli spännande att se det nya huset. Okej, varför är du generad, Jimmy? Varför är du generad? Aha, Jimmy skäms för att hon har köpt ett kändishem, men hon är inte ens känd än. Oh, flott vy. Nej men gud, är det så här litet? Aha, nej, jag tänkte väl. Vänta. Gud, vilket stört hus. Men gud, vad är det här för... Vilken... Är det lite spa här? Gud, vilket konstigt hus. Det var verkligen ett kändishus det här. Det är väldigt hypat. Okej, och så har vi övervåning. Hur många övervåningar? Okej, vi har 3 våningar. Shit, det här ser helt sjukt ut. Oh, kolla poolen. Det ser helt sjukt ut. Det konstigaste huset jag hittills har sett i Sims. Jag tror jag tyckte mer om min lägenhet faktiskt. Men... Skitcoolt, jätteroligt inrätt faktiskt. Jag gillar det här pampa ingången. Man bara, welcome. Oh, här har vi Jimmys här hemliga dinosauriesamling. Det var verkligen så här. Här är dyra grejer. Oh. Alltså, jag tror det är bäst att vi hoppar ner i poolen och försöker tänka lite nya banor här. Hur ska vi bli kända här? Instagram är ett bra sätt, eller Simstagram är ett bra sätt att bli känd på. Lägg till Simstagram historia. Kan vi inte göra det när vi är i poolen? Synd, jag vill ju ta så gärna kort när jag är i poolen. Om vi går hit så kanske vi kan göra det. För om man tittar så är min berömmelse, eller så typ, jag har ju liksom varken något rykte och jag är inte känd vid taget. Du är tillfälligt okänd, det är aldrig för sent på att börja en resa mot berömmelsen. Det finns många olika sätt att bli en kändis här. Ditt sim utvecklar sin färdighet och din scenkarriär öppnar flera vägar mot stjärnstatus. Bland annat en karriär som skådespelare att höja medieproduktionsfärdigheten med hjälp av videostationer. Ah, ja, vi ska ju faktiskt sätta upp våran lilla... gaming setup. Jag undrar om vi ska här. Här är det bra. Vi gör det. Så kanske vi blir liksom lite mer kända på grund av det. Och så borde vi kolla in Hollywood lite. Eller hur? Jag tänkte vi ska testa den här streamingdrönaren. Och testa att köra en stream då. Och det är perfekt för oss att börja bli kända. Jimmy, nu är det bara att skynda dig här. För att vi måste bli kända. Ooh, vilken söt den. Jag antar att den där bara följer och filmar mig liksom.
Bara, hallå, tjena, det här är Jumi. Välkommen till min stream. Jumi, säg någonting då. Jumi, säg någonting. Nu har vi välkomstkommittén här också. Hallå Jumi. Okej, vi ska väl kanske göra någonting. Vi kanske ska välkomna välkomstkommittén. Vart är? Hej, gå inte nu. Oh shit, den här personen glittrar verkligen efter sig. Oh, Jumi har fått 125 följare. Nu har hon totalt 149. Vi kanske ska göra någonting som gör att det blir spännande streamen. Vi kanske ska börja med att laga lite mat kanske. Vi gör ett par varma mackor. Så kan streamingroboten följa med. Liksom bara, hallå, det här är mitt hus. Det här är mitt crib. Alltså herregud. Det känns som att jag kommer kunna sitta många timmar och typ bara försöka bli känd. Det är lite roligt att man ska försöka bli känd. Det känns som att det här är någonting för mig alltså. Så. Ja, får vi se om Jumis matlagning gör att jag får mer följare. Ooh, ännu mer följare. 125 till. Och va? Hon kissar på sig, Jumi. Nej. Okej. Okay. Jumi hade lite dålig blåsa. Vi får gå på toaletten då. Men gud, vad ska det hända då? Kommer vi förlora folk i streamen då om vi går på toaletten och streamar, eller? Vi får väl se. Det här blir intressant oavsett. Nice. Gött. Jag tror vi går på toaletten först, på något sätt. Vi går på toaletten för att se vad som händer. Oh, en stjärna vi fått! Nu har vi totalt 399 följare på streamen. Och det här blir ju väldigt intressant. Vad ska följarna, eller typ tittarna, säga om att vi går på toaletten öppet i streamen? Vad säger de? Kommer jag bli så här avföljd helt och hållet? Okej, vi stängde av streamen. Så enkelt var det. Ah, tur att vi gjorde macka, för Jumi är hungrig i alla fall. Vi tar och kör en starta stream igen då. Och nu... Alltså det här känns som att det här är mer än en video alltså. Där, jag fick ju en stjärna. Trodde jag i alla fall. Ooh, och så kan vi låsa upp grejer här. Gud vad spännande, jag tyckte jag fick en stjärna. Ah, ja, det kommer. Nu ska vi gå och äta den här mackan. Ät varm macka. Jag bara ignorerar alla som kom hit och bara, hej, välkommen till kvarteret. Jag bara, jag är icke känd, så jag känner att det är lite pinsamt att bjuda in. Jag kände så här, Ja, hörni. Jag tror att ni får säga vad ni tycker om det här. Alltså, har ni valt att köpa den här? Oh, har vi en till pool? Ja, det hade vi tydligen. Har ni valt att köpa den här extra packet? Kan ni kommentera det nere i kommentarsfältet? Det känns som att vi är långt ifrån klara faktiskt med det här extra packet. Jag gillar det. Jag gillar det starkt. Vi får det så himla bra, så syns vi. Hej då!